Här kommer det då. Jag ska hjälpa till, jag ska stänga av kameran. Det är skönt att ha kommit hit i alla fall nu då. Ja, helt rätt. Var har ni startat då? Fältjägarstugan. Och här har vi ett, vad är det, Kaitum, hur många personer är det här? Är det Kaitum 3? Det funkar bra för 2 på vintern. Ja. Och vad sa ni, hur hette det här? Fjällräven? Kommer ni ihåg vad det hette? Endurance, ja, okej. Spänn lite med dit. Va? Det var inte bara att trycka ner dem, det måste ha gjort något mer.